många kablar. Hur gick den där ramsan nu igen? Grön och gul är inte kul. Blå och vit är bara skit. Brun är någonting man vill vara. Därför ska jag knipsa av svart och orange. Så bara. Oj. Vadå oj? Alltså skoj. Ja, det tycker jag med. Hur går det? Vad var det nu? Grön och gul kan vara kul. Så var det ju. Nej, nu kom brun iväg. Det här känns inte bra. Vad är det som inte känns bra? Jag har lite ont i magen. Det var jobbigt. Hur går det? Blå eller vit? Vad menar du? Blå eller vit menar jag. Blå? Gult. Gult är ingen färg. Gult är ingen färg. Ta blå. Gult. Den finns inte ens med i ramsan. Nej, den finns inte med i ramsan. Bestäm er nu grabbar, blå. Det är 10 sekunder kvar. Ta blå. Gult. Hasse! Det är rädd oss! Jag gjorde det! Vi är fria! Ja! Låt oss stoppa Simon! Hjälp mig lös! Så bra gjort! Nu sätter vi stopp för hans muskelfulla plan. Kom!